Jag har bjudit in Antonia, Camilla, Mona och Kejo på spa idag. Spa? Jag vet inte. Skål! Välkomna! Nu ska vi åka och titta på vårt nya hus som är färdiginrett. Wow! Det är ju en stor dag imorgon. Jag ska ju gifta mig. Jag ska äta picknick med Klara, en av mina närmsta kompisar. Svenska Powerkvinnor, premiär 8 februari på Viaplay och TV3.